I det här klippet inom metabolismen ska vi titta på jäsning och egentligen studera vad som händer när cellen inte har tillgång till syre. Men vi börjar först att titta på vad som händer med syre, den vanliga metabolismen här då. Och där hade vi ju att kolföreningen glukos omvandlas i processen glykolys till pyruvat. Och i den processen så får vi ut lite ATP, 2 ATP och lite elektronbärare. I nästa steg så omvandlas den här kolföreningen pyruvat till koldioxid. Jag har strykit under här kolföreningen så ni ser vad kolets väg är. Pyruvat omvandlas till koldioxid och det sker i citronsyracykeln. Och i citronsyracykeln där får vi också ut lite ATP, 2 ATP här. Eller 4 egentligen om man räknar med 10 steg. Men lite ATP kan vi säga. Och vi får ut en stor mängd elektronbärare. Och det bildas då koldioxid. Och efter citronsyracykeln så kommer ju elektronbärarna här. De går vidare till elektrontransportkedjan. De här bär ju elektroner och väte. De går vidare till elektrontransportkedjan. Och lämnar av sig sina elektroner. Så här kommer elektronbäraren då i sin reducerade form bär på elektroner och väte. Lämna av dem elektroner och väte och bildar då sin oxiderade form. Och i elektrontransportkedjan här bildas då de stora mängderna ATP. 32 ATP. Och elektronerna hamnar slutligen på syre som omvandlas då till vatten. Och den här reaktionen, här bildas ju NAD+, som är då saknar elektroner och väte. Och de kan då gå tillbaka till citronsyracykeln och hämta upp nya elektroner och väte. Men dels kan de också gå tillbaka till glykolysen för att hämta upp nya elektroner och väte. Så det är här, de här som efter de lämnat av sig så går de tillbaka hit och hit för att hämta upp nya elektroner och väte. Detta sker om vi har syre tillgängligt. Och det är nämligen så att hela det här paketet, om syret skulle försvinna så finns det ingen längre som tar emot elektronerna. Då avstannar allt detta och vi får inte ut ATP i de här stegen. Så det här steget kräver syre. Men om vi nu tänker då att vi inte har syre. Det betyder att den här vägen är alltså inte möjlig. Däremot, det här första steget, glukos till pyruvat. Det här steget kräver inte syre. Det kan fungera utan syre. Och då kan man ju tycka att fast där får man ut så lite ATP. Här får man bara ut 2 ATP för varje glukosmolekyl. Det är en väldigt liten mängd ATP. Men det är ju så att är det syrefattigt så har man alltså inget val. Man kan inte få ut de stora energimängderna. Men man kan få ut lite grann och lite grann räcker. Men vi har ett problem här. Det är nämligen så att om vi tänker att vi skulle köra att det finns energi tillgängligt för att bränna syrefritt, så kan man tänka sig att det här rullar på, det blir mer och mer pyruvat och det bildas ATP. Problemet är att vi får brist på NAD+. De här som ska komma och ta emot väte och elektroner i den här reaktionen. För var bildas de här NAD+? Jo, de bildas i elektrontransportkedjan. Och eftersom inte elektrontransporten kan ske för vi har ingen syre så återbildas ingen NAD+. Så det kommer att avstanna på grund av brist på NAD+. Då måste vi ha ett system där vi skapar NAD+, så att det här kan fortgå. Och då kommer vi in på det som kallas för jäsning. Det är nämligen så att om vi till exempel tränar väldigt hårt, arbetar så hårt i våra muskler så att syret inte hinner med. Syret hinner inte nå ut i våra celler för vi anstränger oss för hårt.
Då måste vi hitta en annan väg för pyruvatet. Och då kommer helt enkelt pyruvat här istället omvandlas till mjölksyra eller dess korresponderande bas, laktat. Och hela poängen med att bilda mjölksyra i musklerna av pyruvatet, det är nämligen att i den reaktionen så kommer NADH förbrukas och bilda NAD+. För när den reaktionen sker så betyder det att då har vi återbildat NAD+ här. Vilket ju var det som krävdes för att den här processen skulle fortgå. Och det är detta som kallas jäsning. Den här mjölksyran och laktatet då som bildas, det kan inte bildas det blir surare och surare i musklerna. Och efter ett tag så måste vi få bort mjölksyran. Och då transporteras den till levern. Och då går det sen åt syre för att bryta ner den här. För att oxidera den här föreningen. Det här gäller då hos oss människor. Om man istället är då en jästsvamp så jäser man också. Fast då bildar man istället för mjölksyra så bildar man istället etanol och koldioxid. Men syftet är exakt samma. Syftet är att förbruka de här elektron- och vätebärarna och återskapa NAD+. För att kunna fortsätta att köra glykolysen. Så när jästsvampar jäser så gör de detta. Och när vi arbetar utan syre i musklerna så kör vi också detta. Det ger inte så mycket energi, men det är åtminstone bättre än ingenting alls. Och den här vägen, när vi går vidare med hjälp av syre, den kallas då för, det är alltså aerob metabolism. Aerob, det finns syre. Medan den här vägen då, den är anaerob utan syre. Och tittar man på detta till exempel, det är ju den reaktionen som sker om vi jäser, vi ska göra alkohol till exempel. Och när man jäser alkoholhaltiga drycker, då tar man ju vara på etanolen och koldioxiden bubblar iväg. Bakar vi bröd till exempel så har vi ju jäst. Då kommer jästen omvandla det som är stärkelse och socker i brödet. Kommer att ta glukosen, jäsa och så blir det etanol och koldioxid i brödet. Och då är det koldioxiden som gör att brödet, om man säger jäser, att det sväller upp, det blir gasbildning då. Medan etanolen då som bildas i brödet, den dunstar ju iväg helt enkelt. När vi stoppar in det i ugnen då 200 grader så sticker etanolen iväg då. Medan koldioxiden gör brödet fluffigt.